Vad ska jag vara tyst den där tiden gör de? Men vad fan nu då? Nu kommer jag. Ska jag vara tyst då? Och skrytan förtöjt Sigurd Arvod ej sjöman hör du fåglarnas röj göken gala här i land under solens öga brand männen sju har jag seglat till ett varmare land männen sju har jag seglat till ett varmare land jag gick i aftonsång för att höra Guds ord när jag står på kyrkans gång hör jag kyrkarrens ord Satan går i dina spår höst och i vinter och i vår och kan locka dig om sommaren till kommande snår och han lockar dig om sommaren till kommande snår. Man ska inte säga att jag lät skapligt bra heller, men ja, man hör lite grejer ibland som man gör, men man får ta det som det är. Den här spelades in 1994 tror jag. Ja, 94 var det. Och det blev en skivframgång förstås. Ja, det här var bara en CD. Nej, det var ett band som jag gjorde. Det här var den här, vad heter han, Stig Sjöberg som gjorde det. Sen ringde jag till han och sa att jag ville göra en CD-skiva. Nej, du ska inte göra en CD-skiva nu, utan du ska köra in det gamla bandet när du har sånt. På en annan CD-skiva, en CD-skiva dem istället, så säger du slut på dem. Sen kan du göra en ny CD, så. Och det är ju mycket över Tåg och den andra som det är då. Sen var ju fina musiker med sig, så det var mycket enklare. Som Hedman och Tyra Rydgren och Yngve Arés, Krista Korsgren, Björn Olsson. Det är duktiga pojkar allihop. Så det är ett bra stöd.